Tack för att ni har kommit. Det är lite högtidligt nästan för mig att vara här. Jag tänkte börja med att vara lite privat och berätta varför det känns lite extra att vara på Svenska Lantbruksuniversitetet. 1976 var jag 18 år gammal, nyss blev gymnasist, student, för att tjäna pengar med att jobba på Långholmen som vakt på rättspsykiatriska och funderade på vad jag skulle göra av mitt liv. Jag var mycket bekymrad över svälten i världen och tänkte att det en anständig människa gör är att han och hon blir lantbruksexpert och lär sig föda, odla mat, producera mat för de svältande. Så jag praktiserade på en försöksgård och skulle bli lantbruksexpert. Men någonting hände, jag började undra över den förändring som krävs här och fick därför en lång väg från svälten experten via det som då kallades alternativ rörelsen småningom tillbaka hit. Det som hände mig på 1970-talet och 80-talet var att det engagemang, den oro för svälten och miljökrisen som jag som tonåring stötte på, som vi kanske alla i den här salen har stött på som tonåringar, den drev mig ganska snart mot det oväntade hållet att mot den nordiska miljörörelsen då vars framtoning var civilisationskritisk. Tanken var att det som händer i tredje världen har sina rätter i vad som händer hos oss och att vårt uppdrag är att bidra till en civilisationsförändring i vår del av världen. Så det var det var det som hände mig kring 1980. Och sen var jag med mycket jag studerade filosofi, för det var där man hittade liksom de djupa perspektiven på vår civilisation. Och jag deltog i alternativrörelsernas framfart. Det var mycket roligt på gång då i Norden och Finland. Jag var också med om stora besvikelser där vi trodde, jag vet inte vem som trodde så, men jag trodde som tonåring att det kommer att vara mycket lätt. Det är uppenbart för alla att den utvecklingsväg som vi har valt i den moderna västvärlden, det industriella tillväxtsamhällets utvecklingsväg, är en återvändsgränd och att någonting behöver göras på det kulturpolitiska grundläggande planet av samhällsutvecklingen. Och så kom besvikelsen att vårt bud, våra förslag, togs emot, fångades upp, mötte intresse och vändes mot oss. Det mest för mig dramatiska var när vi hade en kampanj för ökat bistånd i tredje världen, som mycket handlar om att vi ska förändra oss här hemma också. Och vår kampanj för en transformation både här och i tredje världen av utvecklingsväg blev en anledning för staten. Vi hade massor av uppslutning. En jättelik framgång blev en anledning att ge mer stöd åt Världsbanken, som enligt vår analys var en plågoande i tredje världen. Så det är alltså våra största framgångar vändes mot oss. Det var någonting i det system av kunskap och makt som vi omgavs av som gjorde att även de bästa avsikter kunde fångas upp och bli en del av någonting som stabiliserar en utveckling som vi inte trodde på istället för att vända den i en ny riktning. De sakerna kan man forska i som filosof under rubriken upplysningens dialektik. Jag kom småningom in i någonting som heter den filosofiska diskursen om det moderna med Jörgen Habermas som stort namn. Jag kom in på frågan om modernitetsteorins kunskapsteoretiska fundament. Och de sakerna har jag nu klarat av i en bok som heter Transformative Philosophy. Och nu är jag på väg tillbaka mot det där jag började, nämligen någon sorts brett upplagd teori om upplysningens dialektik och moderniteten. Och några av de sakerna kommer jag att tala om här. Jag kommer att hålla högt tempo. Jag kommer delvis att vara mycket primitiv och delvis kanske att säga saker som är främmande för er.
Vi ser hur det går, vi kanske blir lite bekanta. Och om det blir tid över, vilket jag hoppas, så kanske vi kan prata lite om det som engagerar er. Men för att nu skaffa en gemensam plattform, låt mig gå till rubriken Hållbar utveckling och till Brundtlandkommissionens definition. Om vi tar den som är gemensam utgångspunkt för samtalet idag, jag ska läsa den för er. Så här skrev Brundtlandkommissionen 1987 i sin rapport till FN. Jag hade på svenska, hållbar utveckling är enligt kommissionen utveckling som tillfredsställer dagens behov utan att underminera förmågan för kommande generationer att tillfredsställa sina behov. Den definitionen är vi bekanta med, den kanske har satt sina kritisk lupp. Men jag tror fortfarande att den definitionen är mest styrande i fantasin om och samtalet om hållbar utveckling. Så jag tar fasta på den. Och vill lite reflektera över vad vi talar om när vi talar om hållbar utveckling i Brundtlandkommissions anda. Eller vi kan också ställa frågan, i vilken typ av samtal har begreppet hållbar utveckling en plats? Så jag försöker lite inbjuda till reflektion över den moraliska och politiska betydelsesfär som begreppet hör hemma i. Och jag har några alltså primitiva anmärkningar om det. Tre stycken för att vara exakt. För det första, att när vi talar om hållbar utveckling talar vi inte om någon enskild sektor i kulturliv eller samhällsliv. Vi talar inte så mycket om individer, utan vi talar om samhällsutvecklingen som helhet. Det är ett holistiskt perspektiv på vad som händer idag som är en sådan markering som vi för in när vi talar om hållbar utveckling. Vi vill ha ett samtal om samhällsutvecklingen som helhet. Det är en sak som vi gör med oss själva och andra när vi för in det här begreppet. Det andra som begreppet för med sig in i samtalet är oron. Oron för framtiden. En oro som särskilt trots den tredje punkten med de olika dimensionerna, så är det ändå så att hållbarhetsdiskussionen, debatten om hållbar utveckling, har som centrum en oro som gäller miljön eller gäller människans förhållande till naturen. Det är den andra betydelsesfären som hör intimt ihop med begreppet. Och den tredje, som ju var mycket viktig redan i Brundtlandkommissionens rapport 1987, var att den hållbarhet som vi eftersträvar i människans umgänge med naturen är någonting som vi måste förstå genom begreppet holistiskt. Vi måste förstå att hållbarheten har flera dimensioner, även om den ekologiska kanske är central. Så kan vi bara komma till ekologisk bärkraft, hållbarhet, om vi även har en utveckling som är hållbar också på andra sätt. De mest typiska orden som nämns här är den sociala och den ekonomiska hållbarheten. Men vi kan också tala om politisk hållbarhet, kulturell hållbarhet och kanske andra former också. Men det är liksom inramningen. Vi har det breda perspektivet på vår tid, vi har oron och vi har en tendens att tala om olika dimensioner, men med miljö som centrum. Det var mina primitiva begreppsanalytiska reflektioner. Men nu kommer vi till en stor fråga. Det jag hoppas att det kanske har någonting som äggar er fantasi att komma med är frågan, vad behöver vi förstå för att förstå diskussionen om hållbar utveckling? Och innan jag kommer till 6%-tesen, som är liksom min egen tes om det allra viktigaste för oss att förstå, ska jag säga vilken typ av fråga vi har att göra med, vilken typ av förståelse vi behöver.
För det första frågar vi oss, är oron befogad? Har vi anledning till oro? Om vi ställer den frågan kanske vi kommer mera in på områden där den naturvetenskapliga forskningen är liksom den drivande kunskapskällan. Jag kommer att tala väldigt lite om de sakerna, men kanske lite om det också idag. Den andra frågan är, om vi har anledning till oro, är frågan, vad bör och kan vi göra? Och den tredje frågan som ofta pressar sig på i skuggan av Brundtlandkommissionens rapport är frågan, varför gör vi så lite? Och jag tror, varför gör vi så lite, frågan tror jag är ganska viktig i vårt samtal. Vi har alltså, om vi har i ena änden har vi en oro och i andra änden en praktisk fråga. Vad ska vi göra? Och en viss kanske ibland förtvivlan, ibland hoppfull kamp. Det finns många sätt att förhålla sig till den här frågan. Men det finns en fråga som gnagar i oss, att varför gör vi så lite? Och den kommer att komma till småningom. Men det är klart att den här frågan om oron, att vi behöver alltså naturvetenskaplig grundforskning för att förhålla oss upplyst till frågan om hur god och stor anledning vi har till oro. Hur välgrundad är oron? Den fråga som jag vill inbjuda er att dela med mig, alltså, eller det svar jag vill inbjuda att dela, svaret på frågan, vad bör vi förstå för att förstå hållbarhetsproblematiken? Mitt förslag är att vi måste förstå den västerländska kulturen. Och mitt argument är det som jag kallar 6%-tesen. Nämligen för ungefär 500 år sedan, gränsåret som vi ofta använder filosofin är 1492. Det är religionskrig, Columbus upptäcker Amerika och vi har vetenskapernas genombrott. Någonting händer i Europa. 1492 är Europa ungefär 6% av jordens yta. Ungefär 6% av den mänskliga, av mänsklighetens politiska och ekonomiska verksamhet och energi. Den dynamik som är här är 6% av världsbefolkningens dynamik. Och så hoppar vi till 1992-500 framåt i tiden. Och då hade en livsform som utformades i Europa under den moderna epoken. Den livsformen har blivit hegemonisk över hela planeten. Så att många av de kulturella upptäckter och uppfinningar som har gjorts här under de senaste 5 seklerna här över planeten. Så att nästan alla människor idag lever i områden som är vi kan känna på kartan som stater. Vi har läs- och skrivkunnighet, vi har den vetenskapliga världsbilden, vi har manicker som bygger på teknisk och vetenskaplig utveckling som hade sin grund i Europa. Vi har kanske ideal också, föreställningar om mänskliga rättigheter. Vi har alltså en mängd, det uppstår en kulturell dynamik i Europa som för första gången sedan stenåldern samlar mänskligheten i en gemensam världskultur. Så det är någonting som hände här. Detta 6% blev 100%. Så att alla människor idag lever under stark påverkan av den livsform som först tog form här. Så den livsformen tycks ha, om inte annat, så tycks utmärka sig för en energi som är i mänsklighetens 1 miljon år långa historia är av ett helt nytt slag. Ingen annan livsform som människan utvecklar haft den energin att utveckla den här globalt sammanbindade livsformen. Vi har också, det är det andra, om man tänker på biosfärens historia, under de 3 miljarder år som vi har haft liv på planeten, hade det antagligen aldrig hänt att en arts verksamhet så totalt har dominerat och bestämt och format livsvillkor för de andra arterna. Också det här samma grund, att det är någonting med moderniteten som är alltså i Homo sapiens historia
en sensationell nyhet. Denna integrerade, globalt integrerade livsformsgemenskap, denna globala världskultur med många variationer, men dock alltså mycket gemensamt i praktikerna. Och det andra alltså att hela biosfären är påverkad. Så därav alltså tesen att det är det moderna vi behöver förstå för att förstå hållbarhetsproblemet. För det är inte så att vi har inte bara fått den globalt integrerade kulturen och den art som bestämmer alla andra arter, utan vi har också fått den här kluvna, ambivalenta framtidsbilden, eller också bilden nuet. Vi har oerhörda framgångar, vi har också oerhörda hot. Charles Taylor, kanadensisk filosof, skriver i inledningen till sin stora bok Sources of the Self 1989 att den moderna epoken kännetecknas inte av det ena eller det andra, utan av både och, alltså av grandeur et misère. Storhet och misär. Hot och löfte. De båda tycks höra, detta Janus ansikte tycks vara typiskt för moderniteten. Frågan om hur vi ska karakterisera, hur vi ska beskriva det moderna är den fråga som den filosofiska diskursen om det moderna ställer. Vad är det moderna samhället? Vad är den moderna människan? Vad är den moderna kulturen? Det är den fråga som den filosofiska modernitetsteorin ställer sig. Och här är det viktigt att den stora traditionen i den här teoribildningen kommer från Frankrike, Tyskland, det centrala Europa. De erfarenheter som har format det filosofiska samtalet om moderniteten är erfarenheterna av de uteblivna emancipationerna. Miljöfrågan har varit perifer. Så på det sättet har alltså den teoritradition som har ställt frågan om moderniteten, som upplevs som min fråga, fråga för vår tid, den traditionen har varit ganska dålig på att ställa frågan om just miljökrisen. Det fanns en kort tid på 70-80-talet då miljökrisen seglade upp i debatten om det moderna, också bland filosofer som ett filosofiskt tema. Det var då det fanns en viss teoriexport från Norden. Den norska ekofilosofin hade en reception i den anglosaxiska världen som var ganska stark. Arne Naess och Sigmund Quale var liksom namn på filosofiska institutioner i Amerika. Om man tänker på de som har skrivit om filosofiskt om vår tid, så är det inte en slump heller, tycker jag, att Jori Henrik von Wright, som alltså filosof, född 1916, dog 2003, min lärare i Helsingfors, att von Wright var bland sina jämnåriga av moderniteten upptagna filosofer, var han en som mer än de andra uppmärksamma miljöproblematiken, sen 70-tal ungefär. När Habermas, Foucault, Derrida, Judith Butler, Nancy Fraser, alla andra som är någonting i diskussionen om det moderna, har mycket lite att säga om miljön. Så har det von Wright mer. Det har funnits någonting i Norden som har gjort, kanske i den offentliga debatten, kanske i vår bildningstradition, jag ska inte gå in på det, som har gjort att just på den här punkten har Norden varit tidsdiagnostiskt känsligt för att baka in frågan om miljön som en fråga om moderniteten. Men det var en kort tid. Nu, de senaste 20 åren, så har om vi tittar på vad filosofen har talat om, så det är mångkulturalism, det är migration, det är Europa, det är globalisering som har varit i teman som har väckt den samhällsfilosofiska och tidsdiagnostiska filosofins intresse. Jag tror fortfarande alltså att miljöfrågan är viktig, och jag tror att den borde vara central i teorin om det moderna. Och jag har sysslat med de frågorna, och jag ska bara kort rapportera var jag står innan jag går närmare in på frågan om den hållbara utvecklingen igen, som är ett viktigt, för mig kanske det enskilt viktigaste ämnet inom den mångcentrerade modernitetsteori som jag arbeta med. Det har varit en viktig upptäckt för mig att tänka om moderniteten som jag då, om jag har 1492 som ett märkesår då någonting börjar hända. Så det är viktigt för mig att reflektera över
över konflikten inom den filosofiska modernitetsteorin mellan två olika tidsperspektiv. Vi har en tradition där man försöker begripliggöra moderniteten genom att gå tillbaka till till antiken och särskilt det tidiga Grekland, där Martin Heidegger kanske är det stora namnet. Ni vet, Heidegger som också är känd för sitt engagemang i nazismen, en mycket fin filosof dessutom. Heidegger, Nietzsche hör till de som har gjort idén om att moderniteten föds i det tidiga Grekland mycket stark. Andra, särskilt i den anglosaxiska världen, men också i Frankrike och Tyskland, har tänkt att moderniteten har att göra med det som hände de senaste 500 åren. Jag föreslår att vi förhåller oss aktivt till både och. Att vi inte söker en källa till moderniteten, inte en förklarande princip, utan många förklarande principer. Och det är det polycentriska förslaget. Och jag ska säga vilka mina stickord är, inte för att nu gå in på dem, men för att visa ett panorama där vi kanske kan placera sen den diskussion om tid som jag vill komma in på. Och jag talar om ideal och praktiker som är typiska för moderniteten. Ingen av dem utmärker moderniteten ensam från andra kulturer. De här idealen och praktikerna, de nio som jag kommer att nämna, kan finnas på andra håll och har funnits på andra håll. Men kring 1850, alltså för ungefär 150 år sedan, bildar nya ideal och nya praktiker en samverkande kulturell helhetskonstellation som gör möjlig den extrema energi, den extrema dynamik som moderniteten har utvecklat sen Baudelaire och Marx tider och John Stuart Mill sen 1850 ungefär. De här nio som blir en samverkande helhet ungefär 1850 då den höga moderniteten och mogna moderniteten utvecklas. Jag vill kort säga var jag tycker vi har den. Fyra kommer från antiken. Och det vi har där för det första är att man börjar trycka mynt i mindre Asien. Pengarna blir en viktig del av det mänskliga umgänget av kommunikationen. Och vi har ju varit väldigt bra på att utveckla olika sätt att använda pengar. Pengar i olika form, fortfarande en utveckling av pengarna som kommunikationsmedel, som samhällsorganiserande medel. Det är en sak som händer, som präglar västerlandet, pengarna. Användning av pengar. Förut var det väldigt få människor som använde pengar. Nu använder 99% av mänskligheten pengar. Det andra är förnuftet, det mest kända. Också i filosofi mest uppmärksammade draget. Västerlandet är en kultur som tror på förnuftet, eller satsar på förnuftet, även om ni inte tror på det. Satsar på att vi genom att utveckla förnuftet ska kunna göra något bra. Det är den antika upplysningen som kommer tillbaka sen i modern tid. Det tredje är demokratin. En sak som föds någon gång i antiken, det fria männens demokrati. Mycket senare, 2400 år senare, kvinnors rösträtt. Sådana saker. Så en lång process, men ett ideal som ändå har påverkat kulturutvecklingen. Det fjärde, kanske allra viktigaste från antiken för sina förnuftet, är den etiska universalismen. Idén om alla människors människovärde, oantastliga människovärde. Den idén. Fyra idéer från antiken. Så hoppar vi till kristendomen och tar två saker därifrån. För det första, en idé som inte fanns i antikens Grekland, finns i kristenheten. Finns i evangelierna och finns hos Paulus, och det är missionsbudet. Vi har någonting som alla människor behöver för att infria sin mänsklighet. För att bli det människor vi ska kunna bli, så behöver vi någonting som vi har. Så det blir vår plikt att ge det åt andra det som vi har. Missionsbudet. Som förstås senare får en sekulär form, och det som vi kallar utveckling. Utvecklingsbistånd och sådana saker, en sekulariserad variant av den här idén. Det är det ena från kristendomen, det andra från kristenheten är att tiden linjäriseras. Vi börjar tänka oss att vi går från det här kretsloppstänkandet om tid och går till föreställningen att vi har unika händelser, det är förflutna, nuet är unikt och framtiden blir igen annorlunda. Och
så går vi till den nya tidens tillägg till den moderna självförståelsen och moderna dynamiken. För det första, det här är kanske mer bekant, det är individualismen. Filosofiskt sett tanken att eller filosofiskt sett att ett nytt svar på frågan om livets mening. Om Aristoteles svar på frågan om livets mening var att livets mening är att leva det för människan goda livet, summum bonum. Om kristenhetens svar på frågan om det goda livet är att människan lever ett gott liv om man blir Guds barn, så är det moderna tidens svar på frågan om det goda livet att människan lever ett gott liv om hon kan bli sig själv. Självförverkligandet, den moderna individualismen som en etisk princip i det moderna livet, det är en sak. En annan sak som händer här är att den linjära tid som kristenheten har upptäckt sekulariseras. Vi tänker alltså att det förflutna, samtid och framtid har kvalitativa olikheter. Någonting unikt händer förut, någonting unikt händer idag, någonting unikt händer senare. Men nu är förloppet, det tidsiga förloppet flyttas från Guds händer till människans händer. Och det moderna politikbegreppet uppstår. Nämligen det att det som vi gör idag formar framtiden. Vi bygger landet samman i Sverige någon gång. Det som är intressant här är inte så mycket den här idén. Som det är att den här idén är alltså ny för moderniteten och ganska ovanlig i kulturkretsernas historia. Det är ganska ovanligt att man tänker sig att, som vi gör i den moderna politiken, att i kampen om den politiska makten så utspelar sig en kamp om rätten att bestämma över framtiden. Så det är en självbestämmelseidé på kollektiv nivå. Och i demokrati då idén om jämlika, fria medborgares gemensamma självbestämmelse. Så den moderna politikens idé, alldeles kort, Guds död, bristen på gemensamma metafysiska vissheter, det är väl den nionde punkten framme vi, jo det är det. Nummer nio, alltså att vi inte längre lever i en kultur där vi kan anta att vi i det här rummet har gemensamma grundläggande metafysiska eller kosmologiska eller religiösa övertygelser. Alltså inte Guds död så att vi alla har blivit ateister, men Guds död i den bemärkelsen att vår gemenskap inte konstitueras eller kan lita på en gemensam metafysisk grundval. Inte gemensamma övertygelser i de frågorna. Och det sista är den sensationella tanken att är det alldeles gett allt nu, den här tonårspojkens dröm som är den moderna drömmen, att överflödssamhället, materiella paradis ska bli vårt i denna världen. Vi ska inte vänta på ett senare liv, utan vi ska här. Vi ska alla bli rika och få bekvämt och skönt. Det kan ha mycket vackra gestalter, men det kan också ha formen av konsumtionsparadis. Men idén att alla människor ska bli rika och leva i överflöd, att det är en idé som vi kan förverkliga är en ganska ny idé i mänsklighetens historia. Så de sakerna kännetecknar. Och problemet som har uppstått för oss, och här kommer alltså hållbar utvecklingen in, att problemet med hållbarhet är att vi inte längre riktigt tror att den gamla drömmen om alla människors människovärde ska vara förenlig med drömmen om alla människors överflöd. Och det var det som hände här alltså. Hållbar utveckling, jag var inne, när utvecklingsidén föds, när vi tänker oss att vi genom politik är på väg mot en ny och annorlunda framtid, så har vi inte ännu den ekologiska hållbarhetens problem. Utvecklingsidén som blir vår idé från ungefär 1500 blir en vanlig idé i samhället kring 1800. Så den idén har inte ännu den ekologiska oron som kännetecknar vår tids samtal om den hållbara utvecklingen. Men utvecklingsidén finns med. Så har vi från 1800 framåt att Malthus, den här befolkningsteoretikern, är den första som teoretiserar den oro som börjar gnaga i modernitetens fantasi. Att hur går det med utvecklingen? Kommer det att gå bra? Det finns många olika typer av oro. Men vi har alltså på 1800-talet människor som varnar inte bara för den uteblivna emancipationen människor emellan,
utan också varna för att det är någonting snett, någonting som kan gå snett här i människans förhållande till naturen. Och Gandhi, alltså det, jag tycker den bästa boken om hållbar utveckling är den här lilla boken, Gandhis pamflett från 1907-1908, Hindu Swaraj. Jag har med översatt den till finska och svenska, rekommenderar en utmärkt bok om miljökrisen. De var tidigt ute, men så har vi alltså fram till 1972, alltså ett uppvaknande och sen ett genombrott. Romklubben publicerade sin rapport, det här kan ni alla. Men det var ett viktigt år, det var en viktig bok. Jag tycker det är bra symboliskt gränsår. 1972 etablerade sig som en del av samtal av den moderna självförståelsen att vi har ett ekologiskt hållbarhetsproblem. Det kommer väldigt sent. Och det som då är tyngdpunkten i diskussionen, åtminstone i Norden, är det som krävs av oss för att klara av den här hållbarhetsfrågan är en kulturell omställning. Och så kommer Brundtlandrapporten 1987. Och här händer något mycket viktigt för vår politiska och kulturella fantasi. Jag har sedan fortsatt oro för ekologin. Men det som Brundtlandkommissionen ger oss är, det ger oss idén om att vår livsform ska fortsätta. Vi ska få hållbarhet utan kulturell omvandling. Vi ska få, det är det som Gandhi är så bra på. Alltså Gandhi skriver ungefär 1908 att den moderna tiden kännetecknas av sin strävan att göra tekniken, vetenskapen och ekonomin så bra att människan inte behöver försöka bli bra. Så vi eliminerar idén om att vi kan ha att vi kan sträva till högre ideal och andra kulturella ideal. Den idén blir marginell. Och istället öppnar Brundtlandkommissionen fältet fritt för tanken att genom att förbättra teknik och vetenskap och ekonomi och inte minst förvaltning och administration ska hitta på sådana lösningar på miljökrisen som gör att vi inte behöver förändras. Vi ska fortsätta vår jakt efter överflödssamhället. Så mitt begrepp här, den politiska fantasin domesticeras. Där 1980 var det till vilda idéer. Så blir 1990 en tid av mycket små idéer. Någonting sånt händer i samtalet om hållbar utveckling. Och för att nu belägga den tesen så har jag exempel. Om vi tänker på den offentliga debattens huvudfora kan vi säga att den här för EU-medborgarna gemensamma grundlagen, Lissabonfördraget. Kommer ni ihåg vad som står vad gäller Europeiska unionens grundläggande värden i Lissabonfördraget, paragraf 3 tror jag det är, det första eller andra sidan. Kommer ni ihåg vilken form hållbarheten kommer in där? Man som kan det här utan till. Jag menar, det är inte så att Lissabonfördraget här utmärker sig genom att vara originellt. Utan min tanke är den att i ett grundfördrag för 550 miljoner människor, eller hur många vi nu är vi 600 miljoner, där kommer nya länder till. Så där kristalliserar sig en viss för vår tids Europa typisk förståelse av hållbarhetsfrågan. Och det begrepp som där finns, det är inte längre ens hållbar utveckling, som redan var det domesticerande begreppet som klippte vingarna av vår politiska fantasi. Utan det begrepp som kommer in där är hållbar tillväxt. Det är vad Europeiska unionen förpliktar till. Där vi landar efter i diskussionen om hållbar utveckling. Och därför har vi stor beställning på policyorienterad forskning som berättar åt våra makthavare och åt medelklassen, konsumerade medelklassen, vad vi kan göra för att inte behöva göra någonting. Jag noterar här en artikel. Vi har förmånen att ha som kollega på Helsingfors universitet en man som heter Mikael Fortelius som är paleontolog och medförfattare till en artikel som jag tycker är viktig. Men det finns andra av samma typ. Alltså en översiktsartikel publicerad i Nature för 2 år sedan som sammanställer forskningsrön från många områden och under rubriken Global State Shift. Och då hävdar att
Alltså man analyserar de fem stora utrotningsvågor som har drabbat biosfären under de senaste 1000 miljoner åren. Och noterar då att det finns en uppenbar risk på grund av fem faktorer som ändras, befolkningstillväxt, markanvändningsförändringar, förändringar i oceanens sammansättning, förgiftning och sen är det förstås klimatförändringen. Att vi har en risk för en global state shift, eller på svenska ekologisk katastrof. En uppenbar risk att vi den här glider in i den. Den här artikeln har de här dragen som ni ser här. Den är typisk för vår tid. Den är mycket oroande på det sättet att slutsatsen i artikeln är den att en antropogen av människan förorsakad global lägesförändring kan vara nära förestående. Och vad är global lägesförändring? Det är en förskenande omskrivning av det fenomenet att 75% av minst 75% av arterna på jorden dör ut på kort tid. Så det är vad de varnar för. Och det här känner vi till. Det som är spännande om vi jämför, och det är alltså min tidigare diagnostiska kommentar, vi jämför Romklubbens rapport 1972 och den här artikeln av Barnoski et al. För 1,5 år sedan. Så då ser vi att där Romklubben uttalar sig för mycket radikala samhälleliga och kulturella förändringar, så är Barnoski och Fortelius och de andra vännerna mycket försiktiga i sina policyrekommendationer. Vi ska ha lite effektivare teknik, mindre energislöseri. Vi ska hoppas att det blir bättre. Så någonting har hänt. Och frågan är varför rekommendationerna idag är så hemskt mycket mer försiktiga än för 40 år sedan. Här är två hypoteser. För det första, och det här kommer inte att ta många minuter nu, knorren kommer här. Alltså det första är det att vi har en ökad optimism. Att vi tror att Schumpeter hade rätt. Att kreativ förstörelse är liksom lösningen på alla problem. Att det bästa vi kan göra, vilket problem vi än har att göra med, så det bästa vi kan göra är alltid satsa på maximal ekonomisk tillväxt. Och den forskning och tekniska utveckling som tjänar den. För bara om vi har denna maximala ökning av den mänskliga energiförmågan att förvandla verkligheten, bara då kan vi få kreativa svar på gårdagens problem. Bara då kan vi störta oss in i en framtid som är ännu härligare än den vi hade bakom oss. Så vi ska alltså maximera riskerna. Ju större risker vi tar, desto mer kraft vi utvecklar, desto bättre kan det gå för oss. Det finns en försiktighetsprincip som vi kan föra in i den här diskussionen. Den känner ni till. Jag vill inte ta samtalen nu om försiktighetsprincipen. Det är ett viktigt samtal, men jag tror att det är bekant. Jag har en annan sak jag vill säga som jag tror att det är lika viktig. Och det är att det är något annat kanske. Och jag talar med Mikael Fortelius, som är alltså den andra huvudförfattaren till artikeln, senaste torsdag. Och han kom självmant att säga det som jag nu föreslår som min tidsdiagnostiska kommentar. Att det som skiljer oss från tiden kring Romklubben. Det som skiljer oss är att vi håller på att tappa tron på att modern politik är möjlig. Vi håller på att tappa tron på medborgarskap. Vi håller på att tappa tron på att den historiska tiden är något sånt som vi har ansvar för. Föreställningen att det vi gör idag på ett meningsfullt sätt sammanbinder vår samtid med framtiden. Den tron är svagare idag än vad den var för 40 år sedan. Idén att det finns något sånt som människor som bygger framtiden, formar framtiden med vett och vilja. Den tron, och jag tar nu Fortelius med hans tillstånd som exempel. Alltså han sa när han tänker på miljökrisen, så han tycker det finns anledning till väldigt, väldigt djup pessimism. Och det är väldigt svårt för honom att se hur han ska kunna ge sådana rekommendationer som hjälper oss att klara av de här problemen. Det kanske redan är för sent, säger han. Så istället han börjar tala om Gud och godhet. Och det goda aldrig kan elimineras. Så det finns säkert tröst
i andra kulturella resurser än vad vi gjorde för 40 år sedan. Det blir en annan inställning, en annan existentiell, ett annat existentiellt förhållningssätt till frågan om hållbarhet. Han tycker att smugit krupp in i och börjat prägla samtalet om hållbarhet. Så det är en möjlig, jag föreslår det här som en tanke om vad som kan vara en bidragande orsak till att vi idag kanske inte ger särskilt energiska svar på vad vi kan och borde göra för att få större hållbarhet. Det här är sista meningen i artikeln av Barnoski och Fortelius et company. De skriver så här i slutet av sin artikel i Nature Global State Shift. These huge tasks are vital. Ser ni det här dit bak? Ja. These huge tasks are vital if the goal is to steer the biosphere towards conditions we desire rather than those that are thrust upon us unwittingly. Så alltså, de här uppgifterna är viktiga, vitala. Om målet är att styra. Om. Man skulle inte sagt så för 40 år sedan. Tack ska ni ha.